Nu har vi tittat lite på hur man skriver 10 potenser och begreppet grundpotensform, hur man använder det. Nu kommer vi vidare till att kunna räkna med de här potenserna också. Och då kommer vi ta några exempel här. Och vi börjar med 10 upphöjt till 2 gånger 10 upphöjt till 3. Om jag skriver det så, så skulle jag ju också kunna skriva det som 100 gånger 1000. Och det är ju samma sak som 100 000. Alltså en etta med 5 nollor. Och det kan vi då skriva så här också, 10 upphöjt till 5. Och det vi ser då är att 10 upphöjt till 2 gånger 10 upphöjt till 3. 10 upphöjt till 2 är ju 10 gånger sig själv 2 gånger. 10 upphöjt till 3 är 10 gånger sig själv 3 gånger. Så att vill vi, så kan vi ju skriva det på det sättet. 100 är ju 10 gånger 10. 1000 är ju 10 gånger 10 gånger 10. Så att när vi multiplicerar så här så kan vi skriva ut alla tiorna. Och då är det ju 5 tior som vi har multiplicerat. Och det blir ju en etta med 5 nollor, alltså 10 upphöjt till 5. Så att vi kan faktiskt bara addera de här två exponenterna, 2an och 3an. Så har vi då till exempel ett lite större tal, 10 upphöjt till 9 gånger 10 upphöjt till 6. Då är ju det samma sak som om vi skulle skriva ut alla de här tiorna multiplicerat med varann 15 gånger. Först 9 sådana och så 6 stycken därifrån. Så det blir 10 upphöjt till 15, så ska det vara. Alltså en etta med 15 nollor efter sig. Vid division så kan man göra på liknande sätt, fast tvärtom kan man säga. Om jag tar 10 upphöjt till 5 delat med 10 upphöjt till 2. Och som jag skriver ut hela det här så är det en etta med 5 nollor, alltså 100 000. Och 10 upphöjt till 2 är 100, en etta med 2 nollor. Och det här kan ni sedan tidigare. Att dividerar man med 100 så blir talet här uppe 100 gånger mindre. Och i det här fallet så är det bara att ta bort 2 nollor. Då har vi 1000 kvar, alltså 10 upphöjt till 3. Och då kan vi se på samma sätt som vi har här. Här multiplicerar vi och då adderar vi de här exponenterna 2 plus 3. När vi dividerar så blir det det omvända, att vi tar 5 minus 2 för att få exponenten i svaret. Vi kan ta till exempel 10 upphöjt till 4 delat på 10 upphöjt till 2. Det är ju, om vi skriver ut det, 10 000 delat på 100. Och det är i så fall 100. Och 100 är samma sak som 10 upphöjt till 2. Och då kan vi också se 4 minus 2 är ju 2. Så enkelt är det. Och här nu har ni också förklaringen till varför. Att vid multiplikation med bara 10 potenser så adderar man de här exponenterna. Och vid division så subtraherar man, alltså 5 minus 2 är 3, 4 minus 2 är 2. Nu är det inte så att man alltid bara har en massa tior, utan det finns ju de här som vi skriver i grundpotensform. Så vi ska titta på dem också. Och då om jag har till exempel 2 gånger 10 upphöjt till 3 gånger 4 gånger 10 upphöjt till 5. Här kan jag ju inte bara lägga ihop, för jag har ju de här också, 2an och 4an. Men jag kan ju vid multiplikation skriva på det här sättet istället. Jag kan ju skriva det i vilken ordning jag vill. Så att jag skriver 2an och 4an tillsammans här. Då blir det lite lättare att se hur det blir. För 2 gånger 4 kan jag räkna ut först då. Det är 8. Och 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 5. Det är ju 10 upphöjt till 8. Som vi såg här sedan tidigare. Så att i det här fallet så tar vi alltså de där två, multiplicerar med varann, och så tiorna tar vi för sig. Och då har vi svaret där. Och vill vi kan vi skriva ut det där som en 8 med 8 nollor efter sig. Vi tar det till exempel. 7 gånger 10 upphöjt till 2 gånger 3 gånger 10 upphöjt till 3. Nu, man behöver förstås inte skriva om det så här, det där kan man se direkt. 7 gånger 3 är 21. 10 upphöjt till 2 gånger 10 upphöjt till 3 i 10 upphöjt till 5, eftersom vi tar 2 plus 3 så blir det 5. Men
21 gånger 10 upphöjt till 5 vill vi skriva i grundpotensform. Och då finns det ett litet trix för det. Om vi vill ha det här talet mindre än 10 för att kunna skriva i grundpotensform, så kan vi ju dela den här med 10. För då får vi 2,1. Och för att kompensera det så måste vi ta den andra faktorn 10 gånger så stor. Så då blir det så här. 2,1 gånger 10 upphöjt till 6. Vi kan skriva ut det om det verkade krångligt. 21 gånger 10 upphöjt till 5 är alltså 21 med 5 nollor efter. 1, 2, 3, 4, 5. Och då kan man se att det är 21 gånger 100 000. Men om vi tittar var vi skulle sätta decimalen här om vi vill ha 2,1. Där, 2,1, då har vi ju 6 stycken siffror efter. Och det är därifrån den här sexan kommer. Lite krångligt kanske, men man behöver göra en del uppgifter för att komma in i det också. Men nu har ni sett hur man gör det. Vi ska avsluta med att titta också på division. Vad händer om jag dividerar på det här sättet? Jo, 8 gånger 10 upphöjt till 7 tar vi som exempel. Delat med 2 gånger 10 upphöjt till 5. Och då gör man så, precis som vi gjorde här, att vi tar de här vanliga siffrorna för sig. 8 delat med 2 är 4. Och så vet vi att 10 upphöjt till 7 delat på 10 upphöjt till 5. Då tar vi subtraktion, 7 minus 5. Då blir det 10 upphöjt till 2. Så det där är 4 gånger 10 upphöjt till 2. Eller, om man så vill, en 4 med 2 nollor efter. Alltså 400. Så tekniken är att ta dem för sig. De vanliga talen för sig och 10 potenserna för sig.